Klockan är strax 22 och Coop är på väg att stänga. Det är nu det verkliga jobbet tar vid för nattens hjältar. Häng med, ska vi ta en titt på vad som händer här på natten. Hallå där, nattens hjältar. Hur är läget? Hallå där, det är bra. Vad gör ni? Vi plockar upp varor. Tomater just nu. Krossade. Hur många är ni som jobbar med det här på nätterna? 7 personer. Vi har svarta bönor, kidneybönor, krossade tomater. Lite varierad. Köttsoppa, fiskbullar, bostongurka. Lite i det stuket så. Vad är det roligaste med att jobba på nätterna då? Att man har dagen fri. Det tycker jag är grymt. Hur mycket varor packar upp på en natt ungefär? Det är ganska mycket. Jag vet inte hur mycket kilo och sådär, men det känns. Man får se det som ett bra träningspass. Spänna magen och sådär, bara köra på. Vad har ni haft som mest här på Coop packat upp då? Ja, det har varit i pallar då antal. Det är EU-pallar och det har varit 65 stycken. Och idag, i natt, hur många är det då? 11. Eller 12. Så lite lugnare i alla fall. Ja, tomater, vad ska du med packa upp då? Ja, efter tomaterna så får du bli in på lagret och rulla ut nästa pall. Och om jag minns rätt så är det dricka. Finns något mer som är poppis här på sommaren? Ja, men det är mycket dricka och utöver det så är det chips, dricka chips. Och det känns som att det går åt mycket för att de tar upp stora volymer i butiken. Så. Också en av de roligare grejerna att plocka upp för att det blir så tydligt att okej, nu har jag tagit den här och fått det tomrummet fyllt. Annars är det mycket pasta och ketchup, korv, hamburgare, sådana där sommarvaror. Mycket sånt. Mycket båttrafik som kommer förbi och handlar till resan och sådär. Det här ser inte så bra ut, eller? Nej, det här ser inte så bra ut. Eller kanske det ser bra ut, eller? Ja, för oss ser det bra ut. Vi kommer ha mycket att göra. Det är kanon. Hur mycket packar man upp och hur mycket låter man stå kvar ute på pallar och i lådor? Ja, men vi plockar upp så mycket som möjligt. Det är det som verkligen inte går upp. Som vi behöver ställa in här på de här rullpallarna. Så då har vi olika rullpallar för de olika avdelningarna i butiken. Så vi håller dem så sorterade som möjligt. Så att det går smidigt att köra ut sen. Så man inte behöver köra runt i butiken. För det är så mycket folk nu under de här veckorna. Så då kör man ut en pall. Då vill man gärna att få upp så mycket som möjligt. Så att man inte åker ut i onödan. Liksom. Har ni råkat ut för några missöden någon gång när ni har packat upp? Ja, det har ju hänt att man har skurit hål i någon sån paket som inte ska skäras hål i. Men det lär man sig att vara försiktig med kniven.